I denna video så vill jag gå igenom någonting som heter static inom programmering. Och om vi tittar på våran klasser och objekt så kan vi se att vi har en funktion som jag har använt väldigt många gånger som heter public static void main. Static är det som jag vill gå igenom. Och om vi kollar vad betydelsen för static är, vi kan kolla på det på V3 Schools, se vad de säger om static. Vi säger så här, Java static. Static keyword. Så static. The static keyword in Java is used for memory management mainly. We can apply static keyword with variable methods, blocks and nested classes. The static keywords belongs to the class, then an instance of the class. Okay, det var mycket som var ganska svårt att förstå här, men statisk kan appliceras på variabler, metoder, block och klasser. Jag ville bara se om det här gav eller mig lite svar, men nu ska jag förklara vad static, hur jag lärde mig static. Så det enda man behöver veta om static, eller det viktigaste att veta om static, det är att om man vet att man bara ska ha en av någonting. Alltså man ska bara ha, den här variabeln ska bara vara på ett ställe, vi ska bara ha ett objekt, vi ska bara använda den en gång, vi ska bara använda den. Om man bara har en, då kan man markera saker som static. Och anledningen till att man vill markera saker som static, det är för att då behöver man inte skapa nya objekt för att kunna använda sig av dem. Så om vi går till våran bilklass till exempel här. Så kanske vi har någonting som är static. Vi kan göra så här att för bilar, ska bara tänka lite. Vi tar någonting som vi alla vet, som aldrig kommer ändras. When was the first car created? Januari 29. Okej. Så av någon anledning inuti våran klassbil så vill vi ha public static string first car creation är lika med januari 29, 1886. Det finns den informationen, den datan finns inuti alla bilar som vi skapar för bilklassen. Den här variabeln är statisk, vilket innebär att vi kan komma åt denna variabeln ifrån klassen bil när vi vill. Så om vi går in här i klasser och objektexempel där vi använder våra bilar. Om vi nu skulle vilja komma åt informationen om när den världens första bil skapades, då kan vi använda oss av klassens namn, punkt, first car creation. Och sedan kan vi göra med denna vad vi vill. Vi kan sätta den till ett nytt datum om vi skulle vilja det. Men vi kan också skriva ut den. Så vi gör en print här. Så, vi lägger detta högst upp så att vi ser den datan först. Januari 29, 1886 skapades den första bilen. Vi kan se att vi kommer åt den här informationen när den första bilen skapades, inte genom något objekt, utan genom klassen i sig själv. Och vi kan bara använda oss av klassen för att kunna komma åt dens variabel. Nackdelen med detta
är att om vi skulle markera, låt oss säga, märket här som private static. Jag för mig att de måste vara public. Vi ska bara se. Bil. Nej, precis. Då måste vi markera den som private. Public. Som vi nu säger. Bil. Märke. Och så ändrar vi märket på bilen till, låt oss säga, en Saab. Nackdelen med static är att om man arbetar med klasser och objekt och man markerar en variabel som statisk och man ändrar den statiska variablens värde, då kommer man ändra värdet för alla objekt som är skapade eftersom man ändrar klassens värde. Så även om vi sätter de olika märkena här till att vara BMW, Volvo och Ferrari, om vi nu kör på en kod och vi skriver ut bil 2, så kan vi se att nu har det här blivit en Saab. Och om vi väljer att också skriva ut bil 1s värden här innan, så kan vi se att det är också en Saab. Så eftersom vi använder flera bilar så vill vi absolut inte markera märke som statisk. Det finns många inbyggda klasser i programmeringsspråk som använder sig av statiska funktioner eller objekt. Om vi tittar på system.out.print så lever den här out, den lever inuti system. Och vi skapar inte något nytt systemobjekt här, utan vi kan använda oss av print när helst vi vill genom att bara säga system.print. Det är för att om vi tittar så ser vi här public static final print stream. Det är den här out. Den är en statisk funktion som vi kan använda för att skriva ut en text när vi vill. Och det är väldigt smidigt att kunna komma åt den när som helst och bara skriva ut någonting. Och det finns tillfällen när man skriver sina egna program som man kommer på att den här saken behöver jag ha tillgänglig lätt och snabbt för alla och för att kunna ändra eller för att kunna se, och vi kommer inte att skapa objekt av denna, så jag tror jag vill ha denna som static. Men det kommer när man blir mer bekväm med programmering. Men static, när man bara vet att man ska använda det en gång eller man bara ska ha en, då kan man markera saker som static. Så nu har vi gått igenom kodordet static. Ja, tack så mycket. Hej då.